Det är en av de tveksamheterna vi har. Är det verkligen det allra bästa tomten? Vi har inte blivit presenterade några andra alternativ av kärnfastigheter som är de som hjälper oss att ta fram tomter. Finns det två boende så kan man ju vara orolig för att det skulle bli institutionslikt. Att det finns för många på samma hög koncentration på tomten.